1361 bestämde Brok som är hälften av, så har vi Adar, hälften av 4/7, hälften dividerar med 2, så har vi 4/7 multiplicera med osynlig 1 där, som vi har sagt, så har vi 4/14, eller ni kan förenkla det med 2, så har vi 2/7. Så 2 där, 2 där. Eller som jag brukar säga, 2 multiplicerar med 2, det är 4, och 14 är 7 multiplicerar med 2, så det är därför den här blir 1. 200. B. 3/4. Dividerar med 2. Och då har vi 3/4 multiplicerar med 1/2. Då har vi 3/8. Titta på C. C är 1/6. Dividerar med 2. Det är så. Så har vi 1/6. Multiplicera med 1/2, så har vi 1/12. D, har vi 7, dividerar med 2, så har vi 7/2. Gör det. Eller hur ska vi förklara? Och vi har 1 där och vi har 1 där, så 7, 1, multiplicera med 1/2. Så har vi 7/2. Det är uppenbarligen, men för att vara för er som behöver förklaring, så jag har skrivit det.